bästa skolan. Gammal kunskap som kan gå förlorad. Gamla människor ger den bästa läxan. Gammal visdom hjälper mig att växa. Farmor och farfar, kan ni berätta? Det finns så mycket som jag vill veta. Ta fram ett album med gamla bilder från 70-talet och svunna tider. Åren den går och jorden snurrar genom rymden in i framtiden. Gamla vänner är den bästa skolan. Gammal kunskap som kan gå förlorad. Gamla människor ger den bästa läxan. Gammal visdom hjälper mig att växa. Morfar och mormor, kan ni förklara? Hur ska man göra? Hur ska det vara? Lär mig den sången och den där sagan, så jag kan visa för mina barnbarn. Åren går och jorden snurrar in i rymden, in i framtiden. Gamla vänner är den bästa skolan. Gammal kunskap som kan gå förlorad. Gamla människor ger den bästa läxan. Gammal visdom hjälper mig att växa. Mamma och pappa, när ni var unga och inte jag fanns, vem fick då sjunga? Och hur var livet då innan jag kom? Och livet innan Next Generation?